Vad ni kommer att få se, ett nytt steg i TV-pejlingens historia. Genom atomcentrifugen Kroppskanonen kommer jag hem till just dig som glömt att betala TV-avgiften. Löjligt. Mig skrämmer du inte. Vi börjar hos Beda Genetingar i Snåltorp. Va? Mig? Glöm det. God afton, god afton. Hjälp, det är inte sant. Jag sa inte. Det gällde TV-avgiften, sköna dam. Vad händer? Hon har inte betalt för att titta på oss. Nedra snåltant. Tänker du betala nu då? Jo, visst. Det skulle du ha tänkt på lite tidigare. Gena! Ja, gena! Tänk på det lite tidigare du också. För just nu kollar jag hos dig i Ängelholm, i Lysekil och i Sala. Ring 020 91 00 00 dygnet runt innan det är för sent.